Hallå, nu är jag tillbaks. Vi är alla borta. Till och med fisken. Använd dina små grå celler nu, Rummel. Vad är det egentligen som har hänt här? Kapten Hansson har alltså blivit uppfiskad. Med hoven. Och sen... Och bilda mostrar! Med majonnäs! Det äter man ju till fisk! Någon har ätit upp kaptenen! Vad står på? Vem har ritit vad på hur? Kapten Hansson! Babs! Han har blivit mördad! Jaså, mörten? Lika skönt det. Raj, raj, raj. Blir så tjatigt i längden. Det var väl inte du? Verkligen inte. Sånt jag bara kassaskåp. Och du har inte hört något eller sett något, antar jag? Jag måste ju faktiskt få min skönhetssömn. Tycker det borde ge effekt snart. Vad menar du? Nej, det var inget. Men det här, det är ett fall för mästerdetektiven. Rull mig, Poirot. Kalla in dem. Misstänkta! Kapten Hansson har alltså blivit mördad. Och med hjälp av mina små grå celler så har jag... Varför tror du att han är död? Har du hittat kroppen? Nej! Den har nämligen ätits upp med majonnäs. Smart! Men inte tillräckligt smart. Mördaren räknade nämligen inte med att den slugaste av alla detektiver... Alla! Leif Håtratt, jag! Jaha, vad har du för bevis då? Bevis? Bevis? Och vad tror du det här är då? Sockerdricka! Men lite vatten behöver väl inte betyda något? Nej, men du gör det faktiskt det! Men vet du vem som har gjort det då? Ja, tänk för att jag vet det. Det var ganska enkelt. Du, min käre rabalder, har nämligen majonnäsfläckar på jackan. Nej, Rommel. Det där, det stämmer inte alls. Vänta nu, det var så här. Nej. Jo då. Nej, men gasselända, man kan inte äta chokladtoppar med majonnäs. Det är äckligt. Ja, men jag är alldeles utsvulten. Jo, men detta påminner mig att som när Krokan Andersson var så hungrig att han åt upp styrmanskalisonger, hade ryttan. Jajamän, så lät han precis, ja. Jag går och snokar i kaféet så länge. Håll ställning, alla kapten. Alltså, min brorsdotter Molly! Ja, hon har säkert gjort något alldeles fantastiskt, men jag har faktiskt inte tid just nu. Chokladtomt och majonnäs, alltså. Ingen vidare kombination. Men när jag var på väg ner i korridoren så hörde jag ett mystiskt ljud. Ett ljud? Då var det säkert mördaren som kom! Ja! Det var välbekant, men ändå olycksbådande ljud på något vis. Det var, jag vet inte riktigt, det lät som... Upp med hästarna! Och ner med henne assarna! Som Meralda? Nej, men då var det ju hon som gjorde det. Vad håller ni på med? Mästerdetektiven löser ett fall. Ett hårt fall! Får jag hjälpa till? Nej! Du är faktiskt huvudmisstänkt. Ja, för mordet på kapten Hansson. Är han död? Men vi lekte ju bara. Vena i luften! Hoppoj och lilla Molly som precis ska till... Inte Molly, det är ynkrig Meralda. Och du är bodad. Bodad? Rivbodad. Ja, men fläcka hjärtat, jag har blivit bodad fler gånger än det finns kineser i kinesiska sjön. Vilket påminner mig om detta alltså. Snacka ditt blötdjur. Berätta var skatten finns, annars slänger jag dig på land. Hålla inte det. Jag
kan ju inte, alltså inte sämma, fattar du? För sent, din mesiga mackring. Åh nej, inte hover. Och sen fiskar du upp på dem. Nej, jag hann aldrig. För just då kom Missy in och sa att hon minsann skulle klämma sanningen ur honom. Men Missy, då var det du som klämde. Ja, just det. Det har jag förstås vetat hela tiden. Du var nämligen avundsjuk på kapten Hansson. Ja, just det. För han hade varit med om flera äventyr än du. Avundsjuk på en akvariefisk? Ja, precis så var det. Men du blev alldeles jätteblöt innan du lyckades ta koll på honom. Jaha. Nu börjar jag förstå vad det här ska leda. Och det är därför som du fortfarande inte är torr i håret. Nu räcker det, Rummel. Jag bad Meralda lämna oss i fred, för jag ville tala med kaptenen. Lilla hjärtat, hejsan hoppsan, idag ska min brorsdotter Molly... Försök inte slingra dig, ditt blötsjuk. Slingra mig? Jag kommer precis ur duschen och tvålen var borta, som vanligt. Ja, men lilla hjärtat, jag ligger väl också i badet? Du ligger ju alltid i badet. Ja, det är ju för sig möjligt, alltså. Ge hit den nu, kapten. Så slipper jag kölhålla dig. Ja, men ta den då. Min hygien är det tydligen inte så noga. Tack. Med. Jaha, där har du. Nu är vi rentvådda allihop. Just det. Men det är inte alls det. Jag tror inte en sekund på någon av era historier. Jag bryr mig inte om vad du tror, rumpan. En skicklig detektiv som jag ser rakt igenom era fjantiga ursäkter. Chokladtomtar! Det är ju inte ens jul! Sjörövare lekar! Och den där fjantiga historien om tvålen! Nej! I själva verket var det så här det gick till. Det var faktiskt Meralda som fick idén. Hon sa... Jag vet! Vi dödar kapten Hansson! Bara för att det är så roligt! Men Rabalder, lika hungrig som hänsynslös, var snabbt med på noterna. Ja! Så äter vi upp på lamma. Men det var Misty, den fåfänga och bedrägliga minken som tog kommando. Just det, med brottslingar. Nu gör vi oss av med fiskpinnen. Så får jag tvålen för mig själv. Majonäsen, nu ska vi festa. Hjälp mig, jag är SOS. Nej, trepaktat. Den stackars fisken skrek för sitt liv. Men Misty, hon tänkte bara på sitt utseende. Ja visst, alltså sammansvurna. Det är den enda förklaringen. Är det? Ja, jag använder mina små grå celler. Och ni är avslöjade. Och nu, om ni ursäktar, går jag och tillkallar ordningsmakten. Försök inte smita. Nu går jag och tillkallar här ordningsmakten. Jag tror inte någon makt kan få ordning på det här stället. Glömde du någonting? Du kanske glömde att se det för. Mästerdetektiv glömmer ingenting. Men det kom ett paket. Ja, men öppna det då. Öppna. Krabbor och brandmaneter, släpp ut mig nu! Men fråga, kapten Hansson, men blev inte du mördad? Jag, de sju havens skräck, kapten Blodpuddings betvingare, men är du god eller? Men vad har det varit då? På min brorsdotter Mollys dop, alltså detta har jag försökt att berätta hela dagen. Men gick inte det väldigt fort? Ja, alltså Molly är ett väldigt litet barn, va? Men varför kom det ett paket? Ja, sen jag fick gick till träbenen går jag ofta som fraktgods. Och det är bekvämare än att sämma i avloppen. Då tror jag att vi har ett och annat att reda ut. Ja, det är frakt och bud AB.
Ett fyrkantigt paket med Orientexpressen. Det är inga problem, det tar vi hand om.